Strax då derby mot Hagunda IF, tankar? Ja, men roligt. Alltid kul med derby och ja, ska bli en bra match. Men det är ju botten mot toppen, blir inte en lätt match? Nej, men det är aldrig enkelt när det blir sådär med andra känslor och just som du säger, en derbymatch. Det kräver alltid lite extra. Hagunda är säkert extra taggade också för att slå oss. Så ja, vi måste göra en bra match helt enkelt. De är ju till och med grannar här i IFÖ Arena. Hur är det? Ja, det blir lite konstigt under matchdagen när man sitter vägg i vägg egentligen. Så, ja, man får hålla koll så dörren inte är på glänt så man inte råkar försäga sig om frislagsvarianter och sånt där. Vilka punkter kommer Storvreta fokusera på? Ja, men jag tror vi kommer att bygga vidare på det vi har påbörjat under säsongen här. Och sen tror jag mycket såklart, matchbilden lär ju vara att vi kommer att ha mycket boll. Och de kommer nog ligga i en låg 2-2-1. Och då gäller det att hitta nycklar för det. Så, ja, men, och, så mycket rörelse i anfallsspelet och hitta lösningar. Efter matchen så är det ju after game uppe på terrassen. Från ett spelarperspektiv, hur häftigt är det? Ja, jag får tyvärr inte ta del av det kanske. Så det, men det är kul att liksom det är någonting runt matcherna och att det gör någonting efteråt. Och förhoppningsvis att det kan locka folk till att stanna kvar lite efter och hänga och prata och ja, men ha en trevlig stund. Och vem avgör? Simon Götz avgör.